Välkomna! Jag älskar ju verkligen att inreda med tapeter. Och helst mönstrade. Vi har tapeter i alla rum här hemma. Det här rummet är ju... Det binder ju verkligen ihop hela lägenheten, kan man säga. Det är två ingångar. Och sen om man kommer här igenom pardörrarna, så har vi ju liksom att det blir tre rum i fil här. Och med då tre olika tapeter. Tre mönstrade tapeter. Vilket jag vet att många kan vara lite så här... ja, men det kan jag tycka att inte vågar riktigt blanda flera mönster så som man ser samtidigt. Men jag tycker verkligen att bara... Alltså gillar man tapeten så bara kör på. I vardagsrummet så har jag en blommig arts and crafts inspirerad, och här är en av mina favorittavlor, en oljemålning med blommor, surprise, och jag tycker det är så härligt att ha liksom blommor mot blommor, om man säger. Ja, men blått i sovrum är liksom, jag bara, det älskar jag, det är liksom, det ger sånt otroligt lugn, tycker jag. Och den är ju en riktig sån klassiker. Gammalt mönster som har varit med länge hos Borås tapeter. Som, ja, men det är så vackert, tycker jag. Det är ju ganska tydligt att jag älskar ju blommor. Ja, men blommiga tapeter har ju verkligen blivit min stora passion. Jag brukar verkligen tänka att varje rum ska få berätta sin historia, så att man inte tänker att alla rum måste passa och synka så. Har man ett enfärgat rum och sen får upp en tapet, det blir något helt annat. Det är liksom, det är inte mycket som slår det, tycker jag.